Peter, vad har du för ambitioner i livet? Jag håller just nu på med dialektforskning. Det är väl den linjen som jag försöker bena lite grann i. Så att säga. På de grenar alltså, som binder ihop det här med dialekter. Ursäkta, men du är jävligt förbättrad. Antingen går det ut till någon jävla självömkande grej, va? Eller så kan man bara skita i det, va? Nu försöker jag hitta medelpunkten. Svensson, som jag skulle säga. Vad tycker du om dem? Ja, det var ju också en jävla fråga. Nej, men alltså alltså, skulle jag gå och döpa om mig nu då, bara för att jag skulle känna att jag kommer upp i rang, eller så här, jag ska bli en Olsson, därför att då känner jag att då är jag värd mer än den där jävla Janosch. Men varför i helvete skulle Olsson vara mer värd? Jo, därför det slutar på sån. Ja, men shoot me in my ass. Hur gammal är du, Janosch? Innan jag svarar på den dumma frågan, så skulle jag vilja säga det att du ser ju inte ett år yngre än 50. Ja, jag må se äldre ut, men det är de här jävla glasögonen jag fick när jag fyllde 3 år som jag har fortfarande. Har vi haft råd att byta dem? Nej, det har vi inte haft. Borde vi haft råd? Ja, det borde vi. Och varför tror du de är så syn i helvete gigantiska för? Jo, därför att när jag var liten, då kallade mamma mig för Mr. Vattenskalle. Ja, ja, man tackar. Okej. Man är ju inte omtyckt, va? Har man varit det någonsin? Det är möjligt när man gick i skolan, eller när man gick ut skolan, att man var omtyckt. Sen kom jag in på gymnasiet, ja, ja, då var jag illa omtyckt igen. Okay. Sen var det sommarlov, ja, då var ju alla glada att slippa se mig. Då satt jag in i den förbannade källan, potatiskällan som farsan hade. Du verkar ha haft en väldigt tuff bakgrund. Nej, det är väl inte farligt egentligen. Ja, finns ju någon som har det värre. Okej. Okay. Att jag sitter och klagar här, det är ju egentligen ett spel för... Det här går ju inte vara.